Vilken lång hälsa de har. Alla dagar på söndagar då. Okay. Men det blir ingen ekonomi på den där reportionen. Nej, det gör ihop dem. Så nu, igår kväll var det lite två som kom. Ja. Kvällsmatsmärkningen. Ja, då är det en pastej, struts, vandrut, strutsdäck och salami och struts. Och sen så är det en påsenkaka bakom strutsen. Nej, det är det. Min man ägget med vinkelslip och så lite ägget till 6 grader. Han är påsenkaka och 4 timmar. Vad kostar en sån? 135 ja. Mat. Ja, det är väldigt jättebra. Ja, han säger ju att det är billigt, men jag säger att jag har... Återkommer en bild som jag sätter upp den. Jag säger det att jag har mat och husrum och kläder och man blir väl lite lycklig om man... Nej, ja, nej. Det är mycket mer pengar. Men har du försökt de här också? Ja, vi har skickat in. Där är inga som Jag säger ju väldigt mycket till Färjelandet. Har du små där inne också? Nej.